Tragedin innan Marie Nilsson Linds död, sista gripande orden, förtvivlad. Marie Nilsson Lind har gått bort drygt en vecka efter att hennes make somnat in. Detta var hennes sista offentliga ord. Under fredag nåddes vi av det tragiska beskedet att Einbusk-medlemmen Marie Nilsson Lind, 62, har somnat in. Familjen bekräftade den dystra nyheten för hela Gotland. Det är en så stor oändlig sorg, jag saknar henne så mycket, säger systern Hanna Hermansson till tidningen. Marie gick bort i torsdags. I en hälsning skriver familjen så här på Einbusk Instagram-konto. Marie Nilsson Lind, 611213-240104, vår kicka, har på torsdagen lämnat oss och anslutit till orkestern i himlen och sin älskade mangen. Vi ber om er respekt och hänsyn att låta oss sörja i fred, syskonen Hanna och Janne med familjer. Maken gick bort en vecka innan, sista hjärtskärande orden. Marie uttalade sig nyligen i både TV och press. Detta då hon var med i Nyhetsmorgon i december för att prata om att Einbusk skulle göra comeback. Och för bara en vecka sedan gick hennes make Magnus Lind bort efter en tids sjukdom. Marie berättade då om sorgen för hela Gotland. Jag är förtvivlad. Mangen var min drömprins, mitt hjärtas kung, mitt norr, mitt söder, mitt öst och mitt väst, sa hon för några dagar sedan till tidningen. Då det var tal om att Einbusk skulle göra comeback, sa Marie att detta var något som Magnus stöttade trots att han var sjuk. Han ville absolut inte att vi skulle stanna hemma för hans skull. Han låg här hemma och peppade oss när vi repeterade vid flygen.